Hallå där, välkommen till Aktieanalytikern. Ja, idag är det den, ny vecka och allting, 25 juli. Den här veckan kan det bli åka av. Och hur tänker jag då? Ja, flera bolag, tunga bolag i USA kommer att lämna rapport under den här veckan. De kan få ganska så stort genomslag, tänker jag. Jag tänker inte sitta här och gissa på respektive bolag, men det är flera bolag som kommer lämna rapport här nu under veckan som precis har startat. 25 till 29 juli alltså. Ja, även därefter såklart. Men många tunga bolag alltså i USA som kan som kommer lämna rapport den här veckan. Det kan ju ha påverkan på börshumöret, både uppåt och neråt. Och vad har det då med den svenska börsen att göra, tänker du? Det är ju ofta så att den svenska börsen, börshumöret på Stockholmsbörsen, kommer ofta från andra sidan Atlanten. Påverkas mycket därifrån, och det är därför som det kan få stor påverkan då såklart på Stockholmsbörsen också under veckan. Slag i handel alltså, kan bli både uppåt och neråt, kan svänga nog från den ena dagen till den andra och inte riktigt veta vad ska ta vägen. För det kommer säkert vara så, tror jag, att en del företagsrapporter kommer att tolkas negativt och en del kommer att tolkas positivt. Det finns ju mycket som är nedskruvat i förväntningarna såklart. Det är ju därför aktiekurserna har gått ner mycket. Men kommer det ytterligare negativa nyheter som inte varit kända, som bolagen då lyfter fram, som kanske är mer som orostecken framåt i tiden till exempel. Det är ingenting som gör investerare glada. Så då kan det ju fullt möjligt bli så att börsen kan bli väldigt upp och ner alltså under veckan. Som sagt, jag ger mig inte in några gissningslekar på hur rapporterna kommer se ut och hur marknaden sen kommer tolka dem och reagera. Det får vi helt enkelt se. Det är ingenting som jag egentligen fokuserar på. Jag tänker inte så mycket på det korta perspektivet, inte alls egentligen. Men det kan ändå så att säga hända en hel del under veckan. Sen räcker det inte med de här delårsrapporterna. Det är nämligen så att Fed, den amerikanska centralbanken, ska ju ha möte här i veckan också. Ja, en räntehöjning är ju att vänta. Frågan är hur stor blir den? Jag tänker inte sitta och gissa på det heller. Den blir nog antagligen hyfsat stor skulle jag kunna tänka mig. Den blev ju 75 punkter förra månaden. Kanske samma nu. Vi får väl se. Det kan också påverka börshumöret såklart. Vad som händer där och vad Riksbankschefen eller Fed-chefen säger för någonting. Brukar ju vara väldigt viktiga ord. Brukar analysera varenda ord. Inte jag, men marknaden. Som kommer ur dennes mun. Så det kan ju bli en liten stökig vecka tänker jag. Och därav rubriken, håll i hatten. Vi får väl se. Som sagt, jag fokuserar inte så mycket på vad som händer på kort sikt. Däremot så är jag lite mer intresserad, vad händer på lång sikt? Vart är börsen på väg? De amerikanska börserna, hittills i år, deras lägsta punkt var i mitten av juni, vilket då är cirka 6-7 veckor sedan. Den svenska börsen, det breda Stockholmsbörsens index var nere på sin lägsta nivå den 5 juli, men hade liknande nivåer i slutet av juni. Så vad kan man förenklat säga att det är ungefär en månad sedan som Stockholmsbörsen var nere på sina lägsta nivåer. I år då alltså. Och vad innebär då detta? Ska vi ner? Är det ett nytt sänke på gång tro? Om rapporterna är dåliga, om amerikanska centralbanken höjer räntan kraftigt. Tillfälligt skulle det kunna bli så. Det skulle kunna bli liksom reaktioner neråt. Men jag tror inte. Jag är som vanligt positiv. Jag tror inte att börsen kommer att gå ner lägre än vad den redan varit. Jag tror att vi har passerat botten. Alltså vi har nått botten och den botten som var, beroende på vilken börs man tittar på, var alltså i mitten eller slutet av juni, på vilken sida Atlanten man nu vill hålla ögonen öppna.
De här tre börserna, Dow Jones och Nasdaq och Stockholmsbörsen, har sedan deras bottnar stigit med mellan 7-10% ungefär. Så att det har blivit en hyfsad uppgång kan man säga de senaste veckorna. Ja, jag ska nog säga så här. Jag brukar vara lite tidigt ute med mina spekulationer, vilket innebär en ökad risk för att de är helt åt skogen. Men jag säger ändå, jag säger vad jag tror på. Det är det som den här kanalen är till för. Jag håller inte tillbaka med mina tankar. Utan jag tror att börsen har nått sin botten. Varför tror jag det? Jo, det är det som jag varit inne på tidigare i många videos. Jag tror nämligen att inflationen har nått sin topp. Jag tror att inflationen toppade i juni, både i USA och i Sverige. Och skulle jag ha fel i det så tror jag att den toppar i juli. Det spelar faktiskt inte så stor roll, tänker jag. Jag tror att den i alla fall, antingen så har vi passerat toppen eller så kommer den att toppa i juli. Jag ska ta lite kaffe. Och jag tror att det är ganska så, när man tittar på detta i efterhand, om vi tittar på detta om ett halvår, ett år tillbaka i tiden, så tror jag att man kommer se de här två linjerna, så att säga, korsas menar jag. När inflationen når sin topp och vänder neråt, så i samma veva så når börsen sin botten och vänder uppåt. Det är nämligen det som jag tror. Inflationen är det stora spöket för börsen. Har så varit under flera månader, eller egentligen under hela det här året. Jag tror alltså att när nu inflationen då når sin topp, vilket jag då utgår ifrån att den har gjort, det är det jag tror på, det är därför jag säger så. Så tror jag alltså också att rädslan för den här med inflationen tonas ner ordentligt. Det är betydligt mer oroväckande när inflationen tar kraftiga kliv uppåt. För då vet ingen var den tar vägen. Ingen vet när når den sin toppen. Eller när når den sin topp. Och vad blir toppen? Mm. Väldigt oroande. Men nu så är det inte så oroande längre som jag ser det. För nu är vi uppe på i toppen. Och ska nu börja dala. Och därför tror jag inte heller att det blir så stort fokus här på vad Fed kommer att göra i veckan på sitt möte, hur mycket de kommer att höja räntan. Jag tror inte det får lika stort genomslag, för även det har varit en oro hela året. Oj, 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 nu ska räntorna höjas. Hur mycket blir det? Och så vidare. Och den finns väl delvis kvar. Ingen vet hur mycket räntorna kommer att höjas, vilken nivå de till slut landar på och sådär. Men på något sätt så det har blivit lite vardag med det här med inflation och ränteoro. Och nu när inflationsoron bedarrar, minskar, så kommer också oron för de höjda räntorna att bli lite mindre. Det blev lite som en chock här tidigare i år när räntorna började höjas. Jag hade inte gjort så på evigheter. Nu så har ett litet lugn infunnit sig, som jag ser det. Och oron för ytterligare räntehöjningar är inte så stor. De flesta vet att det kommer bli ytterligare räntehöjningar. Och det är mycket bättre än när man oroar sig för om det blir eller inte. Så jag tror inte att Fed-mötet på nu i veckan kommer ha så stor betydelse. Såvida inte de kommer med någonting helt. Ja, alltså att någonting är helt annorlunda än vad någon hade kunnat förutse. Men om det kommer in någorlunda som förväntat vad gäller hur de uttalar sig och vilka räntehöjningar de snackar om, så tror jag inte att det kommer bli några stora förändringar. Rapportsäsongen är vi ju mitt inne i. Jag tror fortsatt att det kan bli lite stökigt på börsen beroende på när det är stora bolag som rapporterar, så kan de dra med sig andra bolag i samma branscher och närliggande branscher och påverka dem. Men det är mer kortsiktiga rörelser som jag ser det. Jag tror att vi är på en uppgångsfas på börsen som kommer att fortsätta. Även om det som sagt kan bli lite skakigt under rapportsäsongen här, så tror jag att det kommer att fortsätta uppåt. Och det hänger ju som sagt ihop med att jag tror att inflationen kommer börja dala och ganska så friskt nu under hösten och sen ännu mer under vintern. Vilket innebär att
risken för kommande räntehöjningar blir mindre. Och förhoppningsvis, och det är nästa fråga, så går vi inte in i en allt för djup lågkonjunktur, utan om det inte blir så mycket räntehöjningar i slutändan så finns det fortfarande ett utrymme för folk att konsumera, åtminstone en del, och det finns fortfarande ett uppdämt behov efter corona. Så att, som jag ser det, så är jag inne på det spåret som jag varit inne på hela tiden, det vill säga att inflationen kommer att falla under hösten från nu och framåt, och ekonomin mattas av, såklart, det har den redan börjat göra på vissa håll, men att vi inte faller så djupt som många tror. Och när det finns tecken på att så är fallet så kommer börsuppgången att förstärkas. Det är min syn, och så länge det inte kommer något riktigt negativt, något riktigt stort negativt som omkullkastar hela det här scenariot, då är det fortfarande den linjen som jag då tror på. Hittills har det visat sig vara korrekt. Börsen har vänt uppåt. Inflationen har troligen toppat, även om vi inte vet det ännu. Men det finns saker som tyder på att så är fallet. Så min syn är alltså sådan att vi har nått botten på börsen för den här gången i alla fall. Och att den börsuppgången som startade för några veckor sedan är här för att stanna. Även om det då kan bli lite skakigt kommande veckor under rapportsäsongen här. Och då är det nog mer enskilda aktier som kan åka uppåt eller neråt kraftigt. Men det kan ju påverka börsen som helhet just den dagen om det är stora bolag det handlar om. Men när vi väl har tagit oss igenom rapportsäsongen så tror jag att börsen kommer få fortsatt positiv riktningen alltså. Däremot kan ju enskilda bolag ha deras aktier fått ordentligt med stryk om det är så att det visar sig att de ser kommande stora problem framöver. Eller att då andra kvartalet har blivit mycket sämre än förväntat. Men det är min lite uppdaterade syn på läget i ekonomin och på börsen och framåt. Vi får se. Ändrar jag min syn så kommer jag att uppdatera den såklart. Spännande att följa utvecklingen. Men som sagt, just kommande vecka kan bli lite ryckig. Beroende på hur saker och ting utvecklar sig. Men på längre sikt så tror jag, alltså månader framåt i tiden, så tror jag på en positiv börsutveckling. Tack för att du har tittat. Glöm inte tummen om du känner för det. Och prenumerera gärna på kanalen. Tack för nu. Hej hej.